Idag ska vi gå igenom någonting som många människor avskyr att använda, men som är ett väldigt bra hjälpmedel när man är mitt ute i skogen och ska forcera fram genom terrängen. Jag pratar om kompassen naturligtvis. Kompassen använder vi för att visa åt vilket håll vi ska gå. Den består av några olika delar som alla bidrar till att förenkla för oss att ta ut kursen. Först har vi kompasshuset. Kompasshuset är rörligt och låter oss ställa in norr på kartan. I kompasshuset sitter även kompassnålen som hela tiden strävar efter att peka i nord-sydlig riktning i verkligheten. Här finns även en nordpil som ska ställas in mot norr på kartan och nord-sydlinjer som hjälper dig ställa in nordpilen så exakt som möjligt. På utsidan av kompasshuset finns en 400-gradig skala som du använder när du får kursangivelser. Kurspilen används för att indikera åt vilket håll du ska gå på kartan. Denna ställs in genom att kanten på kompassen eller hjälplinjerna läggs så att start- och målpunkterna binds samman. Ett litet förstoringsglas finns även på de flesta kompasser och kan användas för att läsa liten text på kartan. Till slut har vi två linjaler som används för att avståndsberäkna sträckan vi tar ut kompassriktningen på. Om vi nu ska ta ut kompassriktningen från Dygnesten till skottstugan så måste vi som vanligt först veta var punkterna finns på kartan. Här ligger Dygnesten och här ligger skottstugan. Det första vi gör sedan är att lägga kompassen så att kurspilen pekar i riktning mot skottstugan. Jag använder kanten på kompassen för att få en anslutning mellan punkterna. Men det går lika bra att använda hjälplinjerna på kompassen. När detta är gjort så vrider vi kompasshuset försiktigt så att vi inte flyttar kompassen i förhållande till kartan och passar in nord-sydlinjerna så att de ligger parallellt med meridianlinjerna på kartan. Meridianlinjerna är de tunna svarta streck som löper i nord-sydlig riktning på kartan. Nu är kompassen inställd och vi kan se på gradskalan att riktningen är 184 grader. Vi kan nu ta upp kompassen från kartan och vrida hela kompassen så att kompassnålens norrsida ligger i nordpilen i kompasshuset. Därefter följer vi det håll kurspilen pekar. Detta var allt jag hade för denna gången. Nästa gång ska vi gå igenom kartan och karttecken. Jag heter Bosse från Fysisk Åtkår i Malmö och jag önskar er alla en trevlig dag.